Hanken har en jättefin alumnverksamhet som är en nyckelroll i mitt nätverk. Jag är jätteglad för alla de äldre och yngre alumner som jag har träffat via Hanken. Jag har haft nytta av nätverket. Jag tror kanske framförallt efter att man är nyutexaminerad så tror jag att då hade man kanske med. Sen etablerats ju naturligtvis livet på lite olika sätt. Men jag skulle säga att på olika sätt så har jag fortsättningsvis kontakt med väldigt, väldigt många av de studiekompisar som man lärde känna på Hanken. Redan under studietiden, som sagt, de är mest studerande, så har ju format otroligt bra nätverk åt en, även efter studierna. Mycket av det som man har studerat med och bekantat till dem så har man faktiskt haft nytta av senare i livet. Som alla då utvecklar ju olika kompetenser, olika nätverk och då sammanstrålar man via dem, så det här, det har varit otroligt bra. Jag tror betydelse för Hankedagen nog det är just liksom det här nätverket och sen få komma tillbaks hit och men också liksom lite höra vad som händer och sker med Hanken. Att träffa gamla studiekompisar, få nya kontakter och få något nytt för arbetslivet, idéer och bra talare.